Hej allihopa! Välkommen till min YouTube-kanal! Och välkommen till ännu en dag! Och idag är det söndag. Och jag tänkte visa en video när jag gör den här Lobensringen. Fast inte i samma färg utan en annan färg. I förra videon de här två äpplena. Inte som ring, men jag använder som ring nu. Till det behöver du lumbensplatta, lumbenssticka, lumbensgrisemoj som här som man sticker på, tjolubens, och så tar vi och kör. Ta en lumbensplatta och du tar den som prickar neråt. Den här, en pigg neråt. Så. Och då börjar man då stoppa på dem så här snett. Snett ut. Snett ut. Ja, man stoppar på dem snett så här. En ska vara kvar. Så. Här, då ser det ut så här. Och då tar man en sist så här. En sista. Ta snurren runt. Och stoppa på den sist på den första pluggen här. Så den här första pluggen och där stoppar du den som du snurrar två gånger. Och då tar vi och kör. Då den längst, det bandet som är längst ner här. Den tar du över så här. Jag vet inte om ni ser nu, men då tar man den ungefär så här. Du tar, går under den som du har snurrat två gånger, tar den längst under och tar bort den från piken ungefär så, alltså genom under. Och stoppa på den så här. Stoppa på den så här. Och så tar man den understa färgen här. Och stoppa över. Och så fortsätter man så. Ta den understa färgen. Stoppa över på den andra pliggen. Och så fortsätter man så. Och när man är klar ser det ut så här. Och då tar man sin lilla pigg. Och stoppa på den första. Den första är den här. Och den stoppar jag på piggen på. Och drar den så här. Och så tar jag bort den från piggen. Och drar piggen. Och jag fortsätter så. Tills det blir ett lumband. Nu råkar en av mina lumben spricka. Ja, men så gör du ditt lumben i alla fall. Om det råkar spricka så blir det bara lite kortare. Så, den blir väldigt liten, men det går så bara på lillfingret så. Så, hej då allesammans. Hoppas ni tyckte om den här videon. Och hej då. Jag älskar er.